Kära församlingsbo, vi närmar oss första advent och första ljuset ska snart tändas. Det lyser redan i många hus och fönster som en påminnelse om det ljuset, det lilla Jesusbarnet vi väntar på och som snart ska komma. Skurups kyrka är öppen alla vardagar 11-15 och tisdag kväll mellan 17-19. Och vi kommer i möjligaste mån bemanna kyrkan. Och du är välkommen till oss för samtal, enskild andakt eller ljuständning. Gudstjänsterna firar vi i Skurups kyrka och vi tv-sänder den via vår lokala tv-kanal. Och förutom personal och värdar kan 8 personer delta. Ring expeditionen vardagen innan gudstjänsten och anmäl dig. Vid begravningsgudstjänster gäller ett annat deltagarantal. Där kan vi vara 20 stycken utöver personal. Jag önskar er alla en fin och fridfull advent.